Sofie säger att hon inte har tränat på typ ett halvår, så hon måste springa ut här nu. Men efter det så ska vi spela in en stylingvideo åt er. Jag ska styla Sofie. Är du redo? Hur gick det? Det gick helt okej. Jag har inte tränat på 200 år så. Jag lägger upp lite outfits då, så hämtar jag dig sen. Hej och välkomna tillbaka till en ny stylingvideo. Idag ska jag göra den stylingvideon som jag nog har fått mest förfrågningar om, nämligen att jag ska styla min typ 2 meter långa syster Sofie. Som är naken. Vi i Thailand så är det lugnt. De är vana för mycket naken, jag är naken igen. Självklart finns det en rabattkod. Det är faktiskt så att just nu så är det mellan 10% och 30% på Mad Ladies hemsida redan. Och med min kod Lisa Extra så jag måste kolla om. Men jag gjorde inte det. Nej, okay, kolla du då. En gång. Med min kod Lisa Extra så får ni 5% extra uppe på rean. Så ni kan alltså allt som allt få 35% rabatt på det vi visar. Och det är snygga grejer, så keep on watching. Hur känns det för dig? Det känns skitkul. Jag vet ju vad din kollektion består av, men jag har inte provat det, så det ska bli kul. Det är inte bara min kollektion jag ska visa. Det är massa okay. Olika saker. Kan du få rabatt på det andra också? Ja, det är rabatt på allt. Nej. Men det vi ska säga också att vi har lite olika stil. Ja. Så kan man ju se nästan redan här. Ja, jag gillar att vara naken. Jag har ju inte så mycket i stil. Men det har vi redan påpekat en gång. Alltså jag tycker att du är lite så här Instagram girls style. Du ska vara så här NAKD typ. Du ska vara något som hänger eller något som är lite knutet. Ja, alltså jag vet inte fan. Jag har ingen stil. Jag bara tar det som är snyggt liksom. Men jag tycker inte att vi har så lik stil. Men jag tycker heller inte att det du har på dig fult. Nej, det är samma. Igår Lisa bara, den där tröjan, den var inte så snygg. Första outfiten kommer snart, för innan så ska jag bara sätta en liten grund på dig som jag tycker är viktig. Och det är smycken. Du ska få ett halsband och örhängen av mig, som inte är från Mad Lady. Men däremot ska jag länka Mad Lady smycken, för de har en hel del snygga guldsmycken. Jag älskar ju guld, och det länkar jag här under om ni vill kika på någonting. Så ska vi börja. Kul! Så här har du mina karaktäristiska ringar som är från Europen. Så jag kan lägga en länk till dem här under också om ni har vill ha stora ringar, för det har inte Mad Lady. Och det här är också ett halsband som står Ankarman på. Du heter ju också Ankarman. Surprise! En supergullig tjej som heter Glam by JP på Instagram. Jag har pratat om henne förut, hon är från Malmö. Som gör de här specialbeställda om ni vill ha era namn eller någon ni känner namn eller liknande. Så det kan vi sätta på. Alltså jag verkligen sätter mig på knä. Det är ganska konstigt ändå att du inte är så lång som är. Jag är typ kortast i familj. Så ja, läge. Perfekt. Är du redo för första outfiten? Skitredo. Hårbandet kommer ryka. Fuck. Här har vi grejer. Och det är så att om det är någonting som du inte vet hur du ska ha det, så bara typ skärpet kan du bara ha i handen om du inte har något kort. Jo, BRB. Välkommen in! Alltså wow! Jag gillar det här så himla mycket. Jag gjorde en haul för några dagar sedan på min Instagram. Och ni som såg den såg att jag blev helt kär i den här koftan. Jag tycker att man kan använda den på väldigt många olika sätt. Man kan antingen ha liksom sådär om man vill. Man kan också ha så här. Jag måste smörja in dina axlar. Det är viktigt. Det är verkligen någonting som jag tycker gör så himla mycket. Det är att smörja in den huden som är framme. Mm. Den är glasig. Det blir väldigt fick på bild också, ni som gillar att ta sned. Så jag lärde mig det här av Lisa. Jag har ingen kontroll över min kropp, jag är så lång. Så Lisa lärt mig nu lite på sig, det här är jag för. Jag skojar, nej. Men alltså, jag kan fortfarande inte. Det som är också så bra med den här är att den här kan man ha både vår, vinter och höst. Det är verkligen som man kan ha både till byxor, man kan ha utan byxor. Den är varm men ändå visar lite hud, så jag tycker det är super. Hur känns det för dig? Jag tycker det var skitsigt. Det här skulle jag absolut kunna ha på mig. Jag gillar inte keps så jättemycket, men det är kanske bara för jag är lite ovan. Ja, det är ganska konstigt för du är sjukt snyggare. Tack så jättemycket. Jag ser hur du sitter i bak. Och du är ändå, hur lång är du? 1,70? Jag är 1,80. 1,80. Så att om du sitter så här på Sofie, så kan jag tänka mig att de flesta som kollar kommer ha den ungefär här nere. Så att ni har det i åtanke. Mm. Det här är den största storleken också. Jag tycker om att köpa oversize. Och sen så det här skärpet säljs också hos Mad Lady. Man kan ju också köra den här outfiten utan skärpet. Då blir den sådär lite lugn. Nej, det kan man inte. Jo, men då testa att sätta en liten hand i midjan. Men är det klart hur fin är den här? Ja, men den är skithärlig faktiskt. Ja. Jag gillar såna här myskläder, jag brukar. Tänk liksom med en jacka på, alltså lager på lager liksom. Mm.
så himla snyggt. Kepsen är inte från Mad Lady, den är från ett märke som heter Things to Appreciate. Jag tycker om den här kepsen super mycket, men däremot så har Mad Lady en hel del kepsar som ni självklart kan använda min rabatt på, som redan ligger på rea på Mad Ladys hemsida, och ni kan få Lisa extra så får ni ännu mer rabatt. Avsnitt nummer ett, vi började lite loose, hur känns det? Det känns bra, den är snygg alltså, det är ju något man kan ha varje dag. Vad är outfit nummer två? Outfit nummer två är en party outfit, kanske nyårsoutfiten. Oj, okej, spännande. Spännande. Då blir det ingen keps eller? Nej. Julklappsring från Olle till Mike. Här får du eftersom du gillar rock. Om du inte gillar den får du en smock. Okej, outfit nummer två. It's that cha-cha outfit. Den här kjolen måste jag säga är en av Mad Ladies absolut snyggaste plagg. Det här ser verkligen ut som ett så här dyrt designerplagg. Verkligen. Och den känns, alltså det är så här tjockt. Ja. Det något... känns som den håller bra. Ja, precis. Och det ska också säga att Mad Lady kör ju bara veganskt läder. Så det är liksom... Det är bra grejer! Skadat. Precis. Bodyn här är ju Mad Ladies absoluta bästsäljare. Eller en av dem i alla fall. Finns i massa olika färger, bland annat röd, gul och superrosa. Och nu den nyaste såhär neongrön. Ni kan se den här. Mm. Kan du lägga in armen? Finns det hemsidan? Hur känns det? Men det här känns ju jättebra tycker jag. Ja. Det här är kanske lite min stil. Ja. Skulle absolut kunna ha det här på nyår. Ska se hur det ser ut på. Jag kan säga att du kommer inte ha det här på nyår, för det ska jag ha. Mina kompisar kommer den 26 hit, några av mina kompisar. Och då ska en av tjejerna ta med sig en massa klänningar till mig. Så att jag kanske ska ha någon av dem faktiskt. Men det här tycker jag verkligen är en go to. Alltså, jag tycker det ser lite ut som en BH också, men det var inte så här, alltså det är inte hårt. Vi har inget under. Nej. Nej, men jag hade det igår. Då hade jag den här. Nakna familjen. Om man tänker att det här liksom är grunden av den här outfiten. Jag har också sett att du har satt på dig ditt hårband. Ja. Yeah. Men jag tycker verkligen att det funkar till. Men jag ska sätta på dig någonting nu som inte kommer att matcha till hårbandet. Så du kommer att ta av dig det. Ja, det är lugnt. Men det är också till den här kjolen. Mm. Och det är faktiskt den här som är från mitt nyaste dropp. Så jävla kul. Ja. Den är väl slut va? Den är snart slut. När ni kollar på den här så finns det någon storlek kvar bara. Jag tror att den finns i S och den här är i S. Eftersom att den är i S så kommer den bli för kort för dig. Så jag kommer inte styla den som en klänning. Utan jag kommer styla den som en topp att antingen knyta eller stoppa ner i kjolen. Mm. Jag tänker, du kan bara stoppa på den där nu. Head too big. Head too big. Man kan ju köra antingen så här, man liksom bara stoppar in lite i fram, att det liksom sitter i kjolen. Det här var mitt bästa när jag var liten. Vadå? Jag hade alltid så här lite fram. I stoppat? Ja. Jag kan tycka det är väldigt skönt med det är att det hänger ofta lite över rumpan. Så att det känns som att man, liksom, man visar inte så mycket av kroppen, man kan vara ganska loose. Det gillar jag, det är därför jag också använder så stora t-shirts där. För jag tycker det är skönt att bara kunna slappna av kroppen, att folk inte ska kolla på ens kropp. Jag vill bestämma när folk ska kolla på mig liksom. Ja. Man känner sig väldigt fri tycker jag, i oversize på det sättet. Verkligen. Så här ser den ut tillbaka. Det jag har ett tips om man tycker att det blir lite knöligt när man stoppar in, det är att man hänger över liksom kanten om man säger. För nu ser man inte att det är knöligt här under. Det är så snyggt. Så fin. Fast det där var ju bra. Ja, det var skitbra. T-shirten jag på mig är också från din kollektion, så den är självklart också länkad här under. Jag skulle vilja ha på vår kepsen till er. Okej. Okay. Lite sporty. Inte så lite heller. Nej men gud. Lägg skinnjacka till. Du är hemma alltså. Vet du vad jag känner? Jag känner att du... Jag gör bara något alltså. Tjo mamma! Vad gör ni? Vi spelar in! Nu kör vi Sara Rydriker! Ja! Vad sa ni? Jo, vet du vad jag känner? Nej. Det här är ju min festoutfit. Men vet du vad det här är för outfit för dig? Alltså, om jag ska... Det här är bakis på stan. På sommaren. Då vill man inte synas så här mycket kanske. Jo men vet du varför är det? För att du, då behöver man klä ut sig lite för att se pigg ut, förstår du? Det är det jag känner med dig, att du såhär... Du har typ träffat någon kille ute igår. Och så har du varit på någon efterfest och så är du lite trött. Och så ska du gå på stan. Då måste man liksom så här, få en energiboost. Då sminkar man sig en del, sätter på sin keps, sätter på sig ringar. Så att liksom attributen syns mer än en själv, förstår du? True! Eller hur? Mm. Outfit nummer tre! Här är det! Tack! Okej! Okay. Wow! Alltså, ser du långa byxor då? Det är sjukt! Du vet att jag har svårt, jag har till och med sytt upp byxor här hos en skräddare för att jag har så svårt att hitta långa byxor. Men de här är ju så långa! Det är det sjukaste jag har varit med. Och det här är storlek small.
Så för er lite kortare, alltså mig och ännu kortare, så är de ju liksom gjorda för att kunna också bli alltså uppkavlade så att det liksom ser lite baggy ut. Det här funkar också superduperbra. Så det här är som sagt storlek small. Och jag ser att du tog inte av din body när du körde, men det blev väldigt snyggt. Ja. Så det här funkar också som party outfit. Ska du inte stoppa i skärpet? Så, som sagt, det här är samma skärp som vi visade tidigare. Och då kan man ha den här som hänger ner lite. Det här är en outfit som man verkligen kan ha med både heels och sneakers. Tack. Verkligen, fy fan vad snyggt. Tanken var... De här byxorna måste jag faktiskt köpa, för de är så långa. Finns knappar? Nej. Det kan ju också vara så, för jag har nämligen beställt i M. För jag vill hellre ha M än S. Och då blir de här över, så är du riktigt snäll så kanske du kan få dem av mig. Oh, yes. Tanken var att du skulle sätta på den här, som också är från min kollektion. Ja. Är det det här droppet? Ja, senaste. Exakt. Det ser ju coolt ut med det här över också. Under menar du? Ja, under. Ja, verkligen. Så med tanken med den här tröjan. Från början så skulle jag göra den här i jättemycket olika färger. Den första jag ritade tror jag var i typ det här är också turkos, orange. Ja. Mm. Nu går lite händelser här för mig. Men sen så blev det bara så här, nej men jag gör den nu i svart och reflex. Så till slut så vill jag bara göra en färg. Och precis som du säger så är det här i reflex. Så är du ute på klubben till exempel så kommer du liksom lysa upp. Den är liksom cropped men den är väldigt oversized. Det här är också storlek small. Så då förstår ni att om ni går upp till exempel XL så är det liksom på Sofia så skulle den liksom hänga otroligt mycket. Så min tanke med just det här droppet var ju att ni som är plus size ska kunna ha er storlek och den ska vara oversized på er, inte tight. Baksidan så har vi Beyoncés text. When you play me, you play yourself. Jag älskar det i... Jag vet inte vad låten heter, men ni känner säkert igen det. Alltså jag tycker det var så coolt. Mm. Jag råkar veta också att det här är Armin Shorich, du vet min kompis. Mm. Hans nya outfit. Kan du tänka dig vad han kommer? Är det sant? Han kommer att köra in. Ah, jävlar. Men jag är jävligt bra på att dansa. Ja, ah, det är jag. Och de här byxorna. Ja, det kommer bli sjukt. Men vad roligt, för då har du verkligen fått upp ögonen för Melodies cargo-byxor. För alla de är så här långa. Och ja. Det ska du få bli varse, för du ska nämligen få ett par cargo-byxor från min kollektion till på dig. Nej! Har du sett när de gör så här photoshoots typ utomlands? Och så ska de byta, eller inte utomlands, nej. Ska de byta på sig hela tiden? Så bara... Det här har legat i min resväska så det är lite skrynkligt, men det är väldigt fint. Ja. Nu ska jag berätta en sak för er medan Sofie är där inne och byter om. Och det är att igår så hittade jag ett verktyg inne på min YouTube där man kan se sin statistik och sånt. Det var jätteintressant. Gud, det är någon som spyr. Men det jag såg är att det är bara 20% av ni som kollar som prenumererar på kanalen. Och jag tror att det har mycket att göra med att min målgrupp är över 25 år. Alltså ni som kollar är oftast över 25 år. Vilket jag är jätteglad över eftersom att jag är över 25 år. Så jag kan tänka mig att kanske det är för att ni tycker det är kul. Jag älskar självklart ni yngre som kollar också. Men jag blev ändå lite förvånad och får den informationen. Men det jag vill säga i alla fall är att ni får jättegärna, om ni inte har ett konto på YouTube, skapa det. För då kan ni kommentera. Ni kan följa mig, det gör mig jätteglad. Jag blir mer peppad att göra mer videos. Och ni kan också få notifikationer, heter det, när era favorit-youtubers lägger upp videos så att ni inte missar någonting. Så det vill jag verkligen uppmana er. Om ni har ett konto så prenumerera jättegärna så blir jag superglad. Har ni inte det så skapa ett konto så blir det mycket lättare för er att vara här inne på YouTube. Nu är sista outfiten, sen ska vi gå och äta på Rappa. Välkommen ut. Oh, en stylad tops på min ära. Jävlar vad snyggt. Det här är också cargo-byxor från min kollektion. Med reflex. Här. Också långa. Mm. Det är jag som har gjort dem så här långa. Men alltså, jag minns inte att mina har varit så här långa. Grejen är att jag har jobbat med Madeleine i jättemånga år. Jag är supernöjd med dem. Men när jag fick hem de första kammobyxorna för kanske 1,5-2 år sedan, då var de också väldigt korta. Och då skrev jag till dem att jag vill att de ska göra dem längre. Jag menar alltså, jag vill att de skulle göra sina kammobyxor längre. Aha. Så jag vet inte om de gjorde det då, eller om de gjorde det bara till min kollektion. Men de är ju uppenbarligen långa i alla fall. Mm. Det är bra. Det är fett bra. Ja. Och ni tjejer som inte är så himla långa och inte tycker om när de liksom viker sig för mycket nere, då kan ni, det är liksom en dragsko här, så då kan ni bara vika in det ett eller två varv. Funkar superbra! Men det är snyggt tycker jag att de hänger över lite. Ja, men jag tycker också det. Det här är en cool modell. Mm, verkligen. Jag gjorde ju i mitt förra dropp så gjorde jag, klippte jag hoodies och sweatshirts över så. De här som det stod i quality på. Efter det så gjorde jag med en hel del såna här hoodies. No shade. Jag gillar när folk inspireras av mig.
Den här har jag fått hem i både svart och grå. Och de är superanvändbara, jättefina för er street gaddies som tycker att det är fint att vara liksom sportigt klädd. Men kanske ändå vill visa lite cleavage och så här. För det ena utesluter ju inte det andra. Och i bak så är det lite längre, vilket är superskönt. Så att här, jag tycker ofta att sådana här som är klippta så här gör att ryggen liksom ser lite bred ut. Och det kan jag vara lite allergisk mot som har ganska breda axlar. Så det här tycker jag gör att man känner sig lite mer liksom formig, vad heter det? Nätt. Shaped. Shaped. Men det här är ju typiskt en sån tröja som mammor och pappor tycker är onödigt platt. Ja, eller typ så här, de fattar ingenting, varför har du klippt sönder din tröja? Ja, men det är ju coolt. Det är skitcoolt. Det vet vi ungdomar. Det är skärpet. Vart har man det? Mm, det ska jag. Och då hittar jag Lisas Gucci-skärp som vi kan ta. Eller? Det var ju coolt också. Då kan man lyxa till det lite. Ja, älskar att du har börjat ställa nu. Ja. Så då? Titta, girl! Hur känns det? Jo, men det känns faktiskt bra, tror jag. Vi ser bara. Snyggt det var med den tofsen också. Sitter jättebra i rumpan. Du säger alltid att jag har så bra rumpa, men det har ju du med. Nej, det tycker jag inte riktigt. Men tack. Verkligen. Ja, det här var sista outfiten för Sofie. Hon är uppsport... Oj, gud, så många trosor. Ser vi på tå nu. Mm. Hon är uppsportad och fin. Och det kan ni också bli om ni trycker på länken här under och använder koden LISAEXTRA. Den är valid until 19:e i 12:e. Så hoppa på innan jul.